Rickard Holm, Robin Holm. Hej, Karin-Dora Sass. Varsågod. Som spelar Dabir i filmen. Det här är då en katastroffilm om något som inte alls är osannolikt. Det är en otrolig liksom, skärspunkt ni kliver in i. Hur realistiskt är det här ni visar med Kiruna och gruvan? Ja, som filmskapare behöver man bara tänka om. Att det skulle ske på det här sättet är kanske inte så troligt. Man har ju full koll på marken och man röntgar marken och allting. Men om det sker ett ras i gruvan, ett gruvskall, och det skulle avtäcka en förkastning som ingen har vet att den finns där som sträcker sig under Kiruna, så vem vet? Men oavsett gör ni det väldigt bra. Första och största katastroffilm, säger jag. Jag skyller på SF Studios om någon har invändningar att ta upp det med dem. Men det verkar ändå vara det. Varför tror ni att det har dröjt så länge? Och hur var det att få ge sig hän i filmgenren äntligen? Ja, vi ville ju bråka med Norge. Det var ju vår idé från början. Vi ville bråka med norska katastroffilmer. Och jag tycker att vi gjorde ett rätt bra jobb faktiskt. Jag tycker det. Det var otroligt. Men du spelar ju Dabir. Du kommer in i en trasslig familjehistoria, så det är dels emotionella, men det är också väldigt mycket tunga, alltså effekttunga scener. Det är otrolig action. Hur var det för dig att göra katastroffilm på det här sättet? Det var otroligt kul. Jag tror vi skrattade en hel del när vi filmade. Springa till bilen när det spricker i marken och man måste vingla sig fram. Men det var spännande, det var kul. Han är så blygsam. Karde har en stor filmhjälte i sig, så är det. Ja, så är det. Det framgår mycket väl i filmen också. Men något man kan säga också är att det här är ju att man flyttar en stad på grund av att gruvan kommer för nära. Det är en världshändelse som jag tycker vi pratar alldeles för lite om i Sverige. Det sker liksom i nyheterna lite förbegående sådär. Så att när jag börjar läsa om Kiruna och det som händer, och bara med den, om man tar Hollywood hisspitchen, att vad skulle hända om man inte hinner flytta stan innan gruvan rasar. Det var liksom för bra för att vara sant. Så det man var tvungen att göra en film om det här. Jag håller med. Men du har ju fått med Tuva Novotny då som både vetenskapskvinna och actionhjältinna, får man säga så. Vilken otrolig roll, hon måste ha blivit överlycklig. Hur var det att få med henne i det här? Nej, men det var fantastiskt. Hon läste ju det första manuset som var 180 sidor, alltså du gör en film på 3 timmar. Men det var ju för att då var man har gjort så mycket research att det var så jättenördigt hela manuset med alla geofoner som mäter bergvibrationen som sitter runt om i Kiruna och allt sånt där. Så det var ju en dokumentär slash drama på något sätt. Men redan när hon läste den så kände hon att nej, men det här måste man ju vara med. Det går inte att backa. Blir det någon specialvisning i Kiruna? Ja, det kommer bli en premiär i Kiruna och LKAB har faktiskt hört av sig att ha en visning nere i gruvan. De har en bio på 500 meters djup. De försöker rädda PR nu, det är PR det här. Nej, så jag vill gärna gå på den visningen och sitta. Jag med faktiskt. Vi hörs om det, var roligt. Absolut. Och med katastrofen håller sig borta från gruvan. Tusen tack, avgrunden 15 september. Tack så mycket.